Hej, välkommen till den här videon. Jag ska testa en ABC80-emulator här. Jag kör ett program som heter Tipsradsmaskinen. Tipsrad.bas. Bas står för Basic Source, tror jag. Då ska man välja här hur många ettor av 100 man tror det blir. Man tror mycket på match. Nummer ett här, att den kommer vinna då första laget kommer vinna, då kan man skriva så här. Så räknar jag själv ut att det ska vara resten då här. Sen kan man skriva så här då, nästa. Då tror man att det är lika stor sannolikhet för ett och kryss. Och sen så kan man fortsätta här då. Man kan kopiera här. För jag kör det här i ett terminalprogram som heter TerraTerm. Och det kunde man inte göra på den vanliga uppsatsen, för när det inte är mus så man kunde inte kopiera och klistra. Så, då har vi fyllt i alla 13 matcherna då. Det här stryktipset då. Sen här väljer man hur många rader man vill visa då. Och då visas de ju efter varandra här. Så att det första raden är det 2, 2, 1, kryss, 2 och så vidare. Och sen nästa rad då 1, 1, 1 och så vidare. Sen vill du ha fler rader utan att ändra sannolikheterna. Så kan man säga ja här då. Nu blir det skriva lite J, men man måste skriva stort J. Hur många rader? Ja, kan vi ta till exempel 7. Då fick vi 7 rader där. Så då kan man lämna in dem då i sin tipsbutik eller så. Jag spelar inte själv tips, fotbollstips. Jag spelar ibland lotto. Det kan vara roligt att tänka på vad som händer om man vinner en miljon till exempel. Sen kan vi ta då, vill du ha fler rader utan att ändra sannolikheten? Då tar vi nej nu, stort igen. Vill du ändra sannolikheten? Nej. Då slutar programmet där. Sen kan vi lista det då. Det här då, det står ABC 81. På den riktiga står det ABC 80. Och det beror på att här kör Basic 2, lite uppgraderad. Eller ganska mycket uppgraderad. Det är ABC 800 Basic. Den här ABC 80 kör. Och den har ju 80 tecken här på skärmen. ABC 80 hade ju från början 40 tecken bara. Så det var halva som tas upp här, för det här programmet är skrivet av någon som bara hade en 40 teckens skärm. Så det är anpassat efter den skärmstorleken. Så att då står det här, vem som har skrivit det då, 1984-03-30. Sen kan man trycka på mellanslag här. Nu har jag insett här på lokalt eko. Det är därför du skriver mellanslag framför radnumret här. Det ser att den indenterar förlopar automatiskt här. Och det var ju en finess då i Basic 2 till ABC 800 då. Sen det är för att det här är mest gjort för IoT-bruk, alltså Internet of Things. Då vill man ha mer CL-kommunikation. Och därför har du loopat lite med här med bild minnet och skriva rätt positioner och sånt. Så därför har vi det här lokalt eko här. Men det, för början var det att han skrev rätt positioner. Ja, man skulle kunna ha det igen, tycker jag. Man kunde optimera utskriften på ett annat sätt. Ja, då kan man ju radera här då. I programmet. Så, nu kan man lista här och se att det har försvunnit här. Sen kan man radera skärmen också. Och då använder man oftast formfiler som man brukar ha på skrivare.
det funkar inte i sådana här VT100-terminaler som detta är. Utan då har jag själv lagt till att när man skriver 12, då ändrar den det till VT100-koden för att radera. Det är escape hakparentes 2J. Och sen lägger till så att den går till översta raden också. Och vänstra kolumnen. Men sen, den kommer lite lägre ner här, men det var på att returen då, i och med att jag lokalt eko, skrev den ut också, fast inte datorn skrev ut det. Ja, det skulle visa här var att jag kan kopiera in det här programmet igen. Så här. Då klistras det in här då, och det blir lite dålig inklistring här. Jag har lagt till pauser här efter inmatningen. Sen blir det konstigt att det matas upp efteråt här. Men det är möjligt att det här programmet bara pausar om det är line feed och att den gör fel nu. Att det kanske är senare i den här carriage return i den här, alltså vagnatur i den här programmet då. Från början. Ja, då försvann rad 10 här, ser vi. Man kan gå så här. Jag vet inte vad det beror på att man kan göra det. Det kan vara en finess hos här, terminalprogrammet. Det kan vara inte inskrivet i programmet egentligen. Ja, då får vi se längre ner här. Då får vi lista igen på att så man har skrivit här. Man har skrivit ett skräp där på raden. Ja, det stämmer där. Jag bara kollar programmet lite här att det är rätt inskrivet här. Ja. Då ser man här. Om vi listar 230 då. I normala fall så kunde man redigera så här. Och sen tryckte man med piltangenten framåt kunde man. Men nu funkar inte det för att det här med att man inte skrivit i bildminnet sånt på ett sätt utan prioriterar seriell kommunikation. Så nu får jag skriva om den här raden från början. Men det är inte så svårt för att man kan ju markera här och kopiera. Så. Och sen kan man se då om det här. Vi ser det. Det är ett annat fel här på 200. Det är. Ja, det var konstigt för det ser rätt ut här. Jag får kolla vad det här fel 180 är för någonting. Jag har inte felat fram här. Jag ser att ta reda på det, men det var, det har väl blivit något fel när det kopieras in här för att det gick så snabbt. Men det går att lägga in, man kan ladda från filer också, det är lättare att lägga in fördröjningen på hela varje tecken efter varje rad än när man kopierar in, det är lite svårare. Ja, så att det här kör då på en liten, väldigt liten som ett tredjedels kreditkort. Den heter Husa 32. Feather. Det är ESP32 på den. Och den kostar inte så mycket. Nu kommer det sjunka i pris efterhand. För att det är själva kretsen då kostar inte så mycket. Sen kommer någon tillverka billigare kretskort efterhand. Adafruit är det. Och det är utvecklat i
Arduino, det här programmet. Ja, det är väl ja, så att man kan sen är det meningen att man ska kunna kommunicera via telnet och andra protokoll och ja, styra saker och skicka tillbaka data och så, lagra det. Den har ju även disketter då. Jag kan ju resetta det här. Ska man se hur det ser ut så. Jag trycker på reset-knappen då. Då står det en massa här om att den inte kunde öppna disketter och sånt. Det beror på att jag inte kopierat in några disketter på den här än så länge. Men det går också att göra. Ett program då. Som man installerar i Arduino. Men ja, förresten, jag har ju fixat en del här. Nu ska jag extend här. Då kan man använda långa variabelnamn och med OAE och så. Då kan man skriva till exempel 3 där. Då kan man skriva print OAE. Och så har den då. Och sen om man då när vi pastar in det här programmet då, vi tar new här igen, då ja, det var fel där, men då var det ju liksom en annan ASCII-kod här, 7 bitars ASCII. Amerikansk ASCII. För det är det man lagrar i på de flesta webbplatser. För det är det som är rätt nummer då i filerna. Så att det ser konstigt ut här då med fördröjning och sånt. Men sen rättar jag till det vid inmatningen så att jag byter ut det till när de blir rätt tecken de som skickas in där. Men om man skriver här för hand då, om man redigerar och så. Då, det hade varit ett annat program jag lade in där, målar. Det har du skrivit själv. Då, till exempel om jag vill lägga till någonting här då. Till exempel 15 rem kan man skriva. Då gör gärna buss till exempel. Ja, då kan vi ja just det, står det där uppe. Och gärna buss. Ja, då kan man det var ett ritprogram jag gjorde då när det står här 82, men jag skickade aldrig in mina program. Vi har varit med i den här ABC-klubben som det här andra programmet kommer ifrån, så att många där har ju blivit odödliga genom att skicka in program där, så att folk kommer liksom undersöka de här och se om det fanns några intressanta datavetenskapliga finesser. Som är det här tipsprogrammet då, så fanns det ju en del användargränssnittsfinesser då, att man ska vara in för första och andra, alltså för då blir ett eller kryss och sen så räknar jag själv ut tvåan då. Sannolikheten för den då. Så det var kanske ett bra användargränssnitt. Ja, så det kan vara rätt roligt att forska på det här. Köra sådana gamla program. Men då får man ju ha en bättre emulator. Det finns ju den här ABC Win 2 som fungerar lite bättre då. Men den här skulle kunna förbättras. Först den här typsnittet då som finns här. Det heter ju här
Vi ser vad vi tar här. Bedsted heter det. Och det ska simulera då den ursprungliga kretsen då som fanns i ABC 80. Det var någon sån här text-tv-krets som använde. Det finns ett annat sätt här, ett hemligt sätt att radera. SCR som gör samma sak som new. Nu ska vi se om vi pastar in här programmet då. Det är ett program som ritar ut tecken på skärmen då. Men det här använder ju kur, alltså för att sätta cursor då på olika ställen. Och det fungerar inte här. I den här emulatorn. Där står ju fel här, 270. Ja, det funkar. Ja, den skriver ut en del tecken här på skärmen, men sen skriver den ju den här positionerat i fina kolumner och sånt egentligen. Så det ser väldigt konstigt ut här. Och sen ja, så ska ni rita grafiska tecken och sånt, men så funkar inte det här för att det är speciella grafikmoder och sånt. Men det går ju också att fixa det med BT100-terminal också egentligen. Så jag har gjort det i andra programspråk, till exempel Forth, jag har gjort det så att det är grafik i det. Ja, okej. Okay. Kanske man kan avbryta här och trycka Ctrl-C. Då trycker man en gång till, Ctrl-C. Kan man se det programmet då? Och undersöka. Kör det i en bättre emulator till exempel. Finns även för Linux, men ganska bra. Men den har inte ljud, men den OVC Win 2 eller Win OVC kontrollen, den har ju ljud också, ljudeffekter. Ja, hej då!